Kom ihåg när vår rikspolischef Dan Eliasson ömmade för en knivmördare under en intervju och sa: vad har den här personen varit med om för någonting? Vilka förhållanden har han växt upp under och vad är det för trauman han bär med sig? Och nu säger en psykolog i SVT om de som kastar stenar på danska bilar på E65 att det här är människor som troligtvis blivit utsatta för någonting. Ja, uppenbarligen. Det är inte direkt raketforskning att människor som begår brott inte har ett friskt förflutet. Men varför det här ständiga fokuset på förövarna och inte på de som faktiskt blivit utsatta för brott? De som kommer leva med trauma för livet, om de ens har kvar sitt liv. Vad är det med denna inställningen att alltid se förövare som offer? Låt mig vara tydlig. Det är inte synd om de som kastar sten på helt oskyldiga människor. De som skjuter varandra i förorterna och förpestar livet för resten av befolkningen. Så snälla vänstertyckare och politiker, sluta ömma för de kriminella. De ska sitta i fängelse. Och ömma istället för de som får sina liv förstörda.